En läsningsformel, epikformel som alla elever säger. Det kommer från ett verktyg som heter kvadratkomplettering. Matte 2 och Matte 2b läser inte det, men Matte 2c, de läser det. Men för dig som är väldigt, väldigt intresserad, varifrån kommer alla saker och ting? Det är jätteviktigt att du lyssnar på här ledningen på en lösningsformel. Formelbladet som ni kommer att få när ni har prov ser ut så här. Ska bara se. Jag tror ni ser inte det, så jag kanske kan göra på det här. Så nu ser ni. Andragradsekvationer ser ut så här. I princip ser ut så här alla andragradsekvationer, men ibland det finns ingen a där. Det blir ett istället. När det är ett istället där så kan ni använda den här, säger de. Men nej, det finns inget. Det finns a där. Ni måste kunna använda den här, säger de. För er som läser 2a och 2b, oftast den här som ni använder. Men jag går igenom bägge två i den här härledningen. Och jag ska gå igenom också kvadratskomplettering. Lite bara. Och så får ni veta hur det ser ut. Hur kan man gå tillväga för den här då? En sak bara som jag vill gå igenom är att den här får inte vara negativ om man vill ha lösningar. Och även den här får inte vara negativ om man vill ha lösningar. Om de blir negativa så får vi en ej rejäl lösning. Det blir komplexa tal då. Imaginära tal som ni kommer att använda lite senare. Så kan vi väl börja med kvadratkomplettering och härledning då. Här, till exempel, kanske jag kan flytta den nu. Nej, inte så. Här flyttar vi där. Till exempel, vi har, som sagt, vi har allt så här hela tiden. Ax upphöjt till 2 plus bx. Det här är allmän form för andragradsekvation. Oftast det finns siffror där. Om det ser ut så här, så för att använda PQ-formeln, ni måste kunna veta varifrån kommer det. Varför plötsligt det försvinner. Ni måste kunna göra den som så där. Ni måste kunna göra den att det blir ett där. Inte A. Det blir ett. Det är den som jag går igenom i det här genomgången då. Men innan dess så går jag igenom kvadratkomplettering. Jag ska ge ett exempel här som jag har förberett. Till exempel 2x upphöjt till 2 plus 10x plus 2 är lika med 0. Det här är plus. Det är lite tråkigt bara. De är också plus. Den är också plus. Ser ni att. Det finns två där. Jag vill bli av med den. Det är den som kvadratkomplettering säger. Jag vill bli av med den. Så jag dividerade alla termer med 2. Så har jag den nya ekvationen som jag har är x upphöjt till 2 plus det är 12, förlåt, det är inte 10. Ser jag nu. Det är 12, det ska det vara här. Okej. 12. 12x ska det vara. Plus 6x plus 1 är lika med 0. Fortfarande, därför 0 dividerat med 2 är 0. Och sen vad jag kan göra är få bort konstanten negativ 1 minus 1. Så har jag den här nu då. X upphöjt till 2 plus 6x
är lika med negativ 1. Vi skriver är lika med negativ 1 här. Därför är det jätteviktigt. Det nästa steget som vi ska göra är en av de viktigaste. Det nästa steget ser vi så här. Jag tar en annan penna så att ni ser. Där grön kanske. Det är hela tiden plus. Och sen parentes där. Och sen kvadrat där. Sen tar vi den där b där. 6. Sen delar vi med 2. Hela tiden. Den här är b dividerat med 2. Upphöjt till 2. Och då blir det den nya ekvationen blir så här. X upphöjt till 2. Plus 6x. Plus. Den blir här 9. Och den här blir 3 upphöjt till 2. Blir det 9. Är lika med negativ 1. Men vi har adderat 9 där. Så vi måste addera också 9 här. Alltså jag skulle ha skrivit här också. Plus. 6. 2. Upphöjt till 2. Så. Ja just det. Om man har gjort rätt säger de. Den här nu är en kvadrat. Som har så här faktor. Roten ur av den och roten ur av den. 3. Upphöjt till 2. Är lika med naturligtvis 8. Och sen den här andra gradsekvationen så får vi roten ur till båda leden då. Även den här. Så får vi, de tar varandra. Så får vi x. Plus 3 är lika med, kommer ihåg att vi måste ha positiv och negativ. Här. Sen flyttar vi den, negativ 3, negativ 3. Den här blir 0, så svaret blir x är lika med. Kan jag skriva den först, negativ 3. Och sen plus minus roten ur. 8. Det här är lösningen till den där ekvationen. Och då har vi använt en metod som heter kvadratkomplettering. Kvadratkomplettering är så flexibel att ni kan använda till vilken andra gradsekvation som helst. Ska vi titta nästa? Nästa, men kanske jag. En annan exempel nu då, ett annat exempel för kvadratskomplettering, så har vi 3x upphöjt till 2 minus 12x minus 6 är lika med 0. Vi måste bli av med det a, den där trean där, så dividerar vi alla med 3. Så har vi x upphöjt till 2 minus 4x minus 2 är lika med 0. Flyttar vi den. Så har vi x upphöjt till 2 minus 4x är lika med 2. Den här skriver jag här. Och den sista här nu, lyssna. Vi tar halva negativ 4 dividerat med 2. Och sen kvadraterar vi. Allting som vi gör på den här sidan, därför den här ekvationen, vi gör också här. Halva på b, här är b fortfarande. Och sen dividerat med 2. Hela tiden dividerat i kvadrat. Och den nya ekvationen ser ut så här. X upphöjt till 2 minus 4x. Den här blir positiv. En negativ 2 upphöjt till 2 blir positiv 4. Så har vi 2 plus 4. De är exakt lika. Så om man har gjort den rätt som det säger. Det ska vara x. Det är negativ emellan. Så det måste vara negativ 2. Vi har negativ 2 då. Därför roten av 4 är 2. I kvadrat. Parentes i kvadrat.
elikamme, siksi. Sen tarman ruten yrtil boda. Ruten yrtil boda. Hoppas att ni ser nu det här så, kanske. Då har vi, de tar varandra. Så har vi x, elikamme. Nej, x minus 2. Förlåt. X minus 2. Elika med positiv, negativ, ruten ur 6. Då har vi plus 2 där. Plus 2. Så har vi x elika med 2 plus minus ruten ur 6. Alltså x sub 1 först är 2 plus ruten ur x. Och sen x sub 2. Är 2 minus ruten. Det är inte exakt lika, därför vi har positiv och negativ däremellan.